till mig. Alltså det är min balkong nu. Alltså det är en nagelvideo. Så man så jag har målat så här med här är det Depend 102. Vänta. Jag vet inte, men jag har ett lager av det här. Men nu ska jag använda det här grafiken. Så det är typ av Emil. För ett tag sedan så mycket mer det och kolla. Det är grafik och rörligt. Men alltså det var bara så. Det här. Jag ska måla på det. Inte mycket. Skitbra. Redan så. På så här. Och jag tror inte hur man tar nu. Men alltså, det borde vara på så här. Sen så graffiti då. Stenar och sånt. Det är stenar. Jag har inte någon som kom. Jag tror inte det var. Men jag får graffiti på andra handen. Då måste jag hålla upp handen. Inte så börjar skapa det. Ska vi se här. Det här blir det på den handen. Lätt som inte är på. Det är så bra för många egentligen. Jag målar där. Det är mer under. Jag målar det mycket bättre än inte. Och så vet jag så kommer jag jättemycket utanför. Men det ska skapa lite. Jag vet inte varför jag visar någonting. Jag inte för visa så här. Så här blir det. Det blir jättesnyggt. Jag tar bort en gång. Sen hade jag tänkt, alltså jag tänkte fel mig. Eller har jag inte lagt. Men det blir konstigt. Jag fick veta. Det blir ändå lite konstigt. Så jag fick veta. Och då kommer Elin blogga. Tar jag. Detta är nummer 5011 på den här. Nu avslutar med här Inafinat nagellacket. Stockholm. Från Maybe New York.
Bara ganska stort. En annan blogg. Jag kan ju säga det. Det är bra. Så man sånt här. Jag har bara några lite där kikar i. Det här kan man klara över. Och större mycket. Där är lite. Det är bara för nu har jag rosa graffiti också. Jag gillar att hålla på med något så. Det är roligare om man lackera rosa graffiti. Jag måste bara ha det. Jag vill inte det. Jag har lite också. Så tar det lite över. Så tar jag det där som är ner. Jag håller på att måla nu. Jag vet inte vad det kommer från. Jag tror att det kommer bort typ. Det kommer från början faktiskt. Men jag kan köpa något från honom. Jag kan köpa från Penn. Där kommer en liten någonting. Där är det bara något. Jag ska se. Jag ska inte tänka på den. Så nu, ja. Det var det som... Måste vänta lite så här. Jag orkar inte att du börjar. Så någon som frågade om jag hade en favoritnagellack och eller kola. Och jag tycker bara det är de här lilla från lite nummer här nummer 18. Och så är det här från H&M som jag fick samtidigt. Lilla glitter som jag tar över då. Det kommer som här. Ska det? Det är snyggt. Nu har det som snälla var min dörr. Vad kommer? Jag ska bara se. Men som jag vill säga elföräldrar som vi gjorde från igår till idag. Det var jätteroligt. Och det är faktiskt jättekul. Jag kommer faktiskt inte på någonting. Jo, att Elin har en jätterolig iPad och jag fick inte direkt. Jag har ju bara en dålig iPod Touch och en iPod original och en på. Det är inte första bort i iPoden. Nu kör vi där. Lacken. Det var för mig. Det är några som jag får nu. Alltså, och jag vill inte ha så här kommentarer typ vad fult det blev eller vill inte göra bättre eller typ
Det är något annat tråkigt eller elakt. Jag vet faktiskt inte som var, men kanske för dåligt som målar. Varför kommer det ut? Alltså, det gör det för mig ibland. Så jag skakar lite. Det är inte jättelätt att måla med. Men jag kan bli jättefint ibland om jag är inte lika. Det är för att jag är högerhänt. Oj, alltså jag behöver bara röra på den där fina datorn. Den släpper lite. Det är lite stökigt på balkongen. Jag bara plocka upp en nagellack. Så här torkar. Sen så går jag in. Plockar bort den. Det här blev lite... Det är lite svårt att bära en dator med en hand. Ser ni mig? Jag kan inte riktigt hela mig. Då sätter jag mig in i soffa i varje. Så här blev det. Då så under någon slags psykos över glitter och flash. Det är faktiskt ganska flott. Nej, men jag är nöjd med det. Oj. Jag ska bara kolla en grej. Så blir det så fast. Det blir en bra läge. Inte så vänta. Så ställa den här lite. Det är lite någon. Hej mina iPoding! Men springer den där. Nej, men ni får gärna ställa frågor och så. Ja. Vad kommer det upp? Ja, hejdå! Vi ses någon gång. Och det kommer till någon del övrigt samma. Kommer till någon. Hejdå!